Okej? Du måste donera en sån! Hallå, Fille kör en sån att du ska skänka 10 000 också till Darsson. Vad sa du? Kom igen! Vad heter Madeleine? Madeleine, han får nominera sig. Ja, lite. Men jag hade inte så mycket. Madeleine! Ja! Okej? Filma nu då. Ja! Okej. Jag blivit nominerad av Marlene här. Och jag nominerar Joakim Svensson, heter han. Ja. Min lillebror och Måste kolla min hit. Pappa. Okej? Du ska inte vänta. Aj, yeah! Det var inte så kallt faktiskt.